super. Jag har inga planer alltså. Jag kommer redan på måndag. Fan, för öppna bara. Tidigt. Ja, alltså. Varför lyckas vi skit för? Tedo, jag har samarbete med Huawei i Sverige. Alltså jag snackar i telefon just nu. Måste du komma hit och störa nu? Måste leka viktig. Jag leker inte viktig, Tedo. Jag snackar... Ja, ja, det var min brorsa som menade. Ja, men nästa vecka sa du. Ja, det, jag kan då. Yes, det kan jag. Yes. Var det något mer? Grejen är så här, nu under juletiden, då har man det lite pyntigt med jul. Kan man säga så? Ja. Nej, men jag har faktiskt införskaffat mig en julgran i mitt rum. Inte en, utan två. Vi har väldigt julpynt här i rummet. Så det är trevligt, väldigt trevligt. Nej, men grejen är så här, just under juletiden, då är det väldigt viktigt att vara med familj, släkt och vänner. Liksom sådär. Det är väldigt viktigt. Det är typ det julafton är, eller hur? Yes. Man ska hänga, umgås, ha det trevligt med familj. Och exakt. Nu för tiden, inklusive mig, man sitter väldigt mycket med sin mobil och bara spelar. Gör allt möjligt, kolla Instagram, jag vet inte, Snapchat, allt möjligt. Och man är väldigt osocial. Och jag undrar vad de äldre tänker om oss göra. Nej, men de måste ju tro att vi typ har problem. Bara sitter så här. Och alla bara, Samuel, hur går det i skolan? Man bara, ja men precis. F i allt. Eller vad, tja, händer. Man måste våga lägga undan mobilen också. Och det gör jag nu. Såg ni det här? Det är väldigt viktigt. Grejen är så här, King Ja. Är du King Ja också? Lite Ernst. Ni vet Ernst. Det är, han är väldigt mysig. Och det är mycket Ernst feeling. Ernst med jul, nej, jul med Ernst. Sommarmärs, men nu är det julmärs, jul med Samuel. Sitter framför en gran, väldigt mysigt. Grejen är så här, jag säger inte att man alltid ska slänga iväg mobilen. Man kan ju ta upp den lite då och då. Man knäpper några feta bilder så man får någon minne också liksom. Det är ju alltid skitkul att ha lite minnen och lite bilder att visa upp. Men grejen är så här, kolla inte bara ner mobilen. Speciellt inte under juletiden, för det är just den högtiden man ska tillbringa väldigt mycket tid med familj och vänner och så vidare. Och den man älskar, de man älskar. Jag brukar inte vara så jättebra på det, men i år, i jul, Tedo, du får se till så att jag sköter mig. Ja, du gör det. Jag fixar det. Du fixar det. Tio fixar. Om inte jag sköter mig, ja, då får du göra någonting dumt på mig. Då blir det prank. Då blir det prank. Nice. Så vi säger tack och hej och rullar vidare. Hej ho, hej ho. Oh, vad säger jag? Vi rullar vidare. Nu drar vi till musikgibbet. Kingar du, King Ja, vad händer? Vi är framme vid Odenplan här och jag träffar Julian och min bror Theo då. Vi ska möta upp en annan snubbe snart och ni kommer se vem det är snart, så BRB. Du bra eller? Bra. Här har vi... Här har du Medina. Jag fick ta med en snubbe som ska spela i mitt lag då. På musikgibbet. Jag tog med Medina. Du på vilka grunder? Vadå på vilka grunder? Varför? För du, jag körde NVM mot han en gång. Och med vann skulle jag få en kniv, men du vann med mig. Du fick stryk. Jag fick fett med stryk, han är fett bra. Men nu är du hyper upp med det, så här, nu sätter du press med det. Det är hype, nej men vi ska spela på musikgibbet då på Inform Online. Det är en CSGO-turnering och vinnaren av turneringen får donera över 250 000 kronor till Musikhjälpen, vilket är sjukt nice. Så det är bara en rolig grej egentligen, men man vill ju vinna, eller hur? Absolut. Vi ska försöka vinna. Vi är här för vinsten. Det är vi. Det är andra coola lag där med, så vi går in och kollar vad som händer där, så häng med. Let's go. Då går vi in till Inform Online, nu kör vi, kom igen. Tänk om det ens får räcka. Hey, grabbar, vad är det som händer? Kommer inte in alltså. Kommer inte in, vi kommer faktiskt inte in, vi står här fast. De vill släppa in oss. Nej, det är riggat. Ska vi dra hem och spela CS hemma? Ja, kör. Det är så här grind. Där inne alla coola. Och vi är inte tillräckligt coola för vad det inne. Vi ser vad som händer. Kanske får dra hem. Vi är inne på Inform Online, vi är inne här då. Och det är nice, vi ska spela om det 2 timmar. Biceps här. Vad roligt. Som 2 timmar, klockan 7 ska vi dra igång matchen, första matchen. Det är om 2 timmar, så vi får se hur det går då. Vi återkommer med mer info när det kommer fler folk och lite sådär. Men just nu är det ändå många här alltså. Lite käk och skit också snart också, så det blir nice. Jag är taggad för en vinst, vi får se vad som händer ikväll. Ska du panga stampen på lången eller? Ja. Han kommer få sitta. Nu står vi här då, och ja, det kommer folk här som är bara, what the fuck, vad är ni här? Alltså Basse, vad är du här? Jag är king! Alltså han, kingen. Jag vet inte om ni känner igen från mina snap stories, men han är alltid på gymmet, han bor på gymmet. Och vad fan gör du här? Jag är king. Och han ska spela med Ysen i hans lag. Alltså från, va? Men jag känner honom. Alltså jag visste, han, ja, det är sjukt konstigt. Jag är fett förvånad alltså. Jag blir förvånad för varje steg jag tar inne. Så det är sjukt, men gör det varmt här, jag sitter i en grotta och spelar här. Men det är kul, jag ska gå hem till lite käk också så man kan ladda upp. Vi ska spela om en timme nu så jag är fett taggad, jag ska bara panga alla upp och bara. Vi sitter vid Brollans dator, fuskarna blir gasna på vad heter det, workshop vet jag. Så vi går in och kollar. När det är så här LAN, då brukar de ladda ner så här fusken på workshop, då går de bara in här och laddar.
ladda ner. Jag vet inte fan, det är så här så. Det är så, eller hur? Jo, ni har hört det. Brådan är lite suspicious för mig, om jag ska vara ärlig. Alltså. Jag tror han döljer någonting här. Ja, men jag önskar dem lycka till i gamet. Kappa det inte, vi ska slakta dem. Bra, bra. Kör det där. Det är viktigt med kolhydraterna till ett game. Man måste ha den energin i sig. Annars sitter man där helt död bara och spelar liksom. Man måste orka spela alla runder. Man måste orka CT och T-sidan. Du kommer tacka mig för det här på overtime. Jag kommer göra det alltså. Ja, på overtime. Overtime. Ja, om det blir overtime, det vet man inte. Då måste man så här, alltså, ja. Så det blir lite pizza. Varför inte liksom? Sampe is in the house. Vad händer då? Ska vi panga mot varandra? Jag vet inte. Kommer vi ens mata varandra? Jo. Det kommer det. Andra matchen. Ja. Alltså, jag har fan mött Sampe en gång innan på NBSN, så jag tycker ändå det är lite en revanschmatch nu. NBN bevisar ingenting. Nej, det är sant. För att jag är bättre än dig. Ja, det är sant. Men jag känner såhär, han har bästa platsen inne också. Han har lite den bästa platsen. Och plats är väldigt viktigt också. Fast du har dina grejer med dig. Ja, jag har mina egna gaming just med mig. Ja, men det ska bli kul. Det ska bli jävligt kul. Vi uppdaterar sen hur det blir och vem som är bäst egentligen. Då börjar vi så här då. PSD, ja. Lycka till i matchen. Samma. Vi har Mr. Shur där, vet du? Han ska spela CS idag. Han är väldigt bra på det också, så det ska bli intressant att se hur långt. Jag kör bara revolver. Revolver, det är den alltså... Jag har fett bra lång. Inte ens noobsen kör revolver. Alltså, jag har fett bra lång. Då har du. Vi gör det med. Brolla. Nej, vad är du till laget? Nej! Han är med Brolla. Hej med. Cigarette ash. It looks like snow when it falls in the wind, you know. And you, oh you. 16-0. Ja, det är jävligt bra. Det är riktigt jävligt bra. Det är hype här. Vad händer? Jag vet inte. Nej, men det är nice. Vi kollar, alla är hypade. Alla är glada. Vi vinner. All right, Kingwander. Jag vet inte om jag sa det, men vi spelade mot Tjuvjakt. Mot US under dem då. Vi torskade 16-3. Vi fick 3-0 först. Och jag bara, fan, vi har det här gamet. Sen vann de 16-0 idag. Så vi torskade gamet. Nu ska vi lira första gamet som kommer streamas. Och det är mot Anis och dem. Anis, Brollan, Chappad och så vidare. Så vi ska spela typ nu alltså. Så det är bara snabbt in på gamet, så kör vi. Och vinner vi när, då kommer vi till semifinal. Så det blir jävligt kul. Och då kommer vi möta, jag vet inte vilka kommer möta då. Typ såhär Moose, jag vet inte. Ja, Benno. I don't know. Vi rullar in i gamet så vi ser vad som händer. Bomben är i mitten där. Chappad plockar även en till på Donald. Jag tror aldrig sett Brollan göra det där. Det är engelska. Ja, precis. Det är ju lite av en sån. när man ser egg profiles, det är det värsta som så finns. Så kommenterar så flamar den, man bara okej. Okay. Sampe har tryckt ut i mitten, men han är ju fast där. Där har vi det. Palmen avslutade 16-2, yeah. Seger för Anis Dondemina. Se på Sampe. Nu är det så att vi åkte ut. Vi förlorade mot den här jäveln. Vi vinner nästa match, då är vi i final. Jag har 2 kills hela turneringen. Han fick en kill när vi mötte dem, men ändå så vann de. Alltså, det handlar inte alltid om att döda folk. Det är så våldsamt. Ja, och så teamkillarna. Alltså. Ja. Det är bara kills, för att bevisa hur dålig jag kan vara och ändå vinna. Men det är nice. Nej, men vi är ute alltså. Så nu, eller jag är ute. Du är fan vidare alltså. Men du kommer ändå torska nästa, så du kan dra hem nu. Jag är så jävla lagkapten. Mina 4 jobbar som 5 och jag sprayar bara. Ja, fan. Det svider, eller? Fan, det är svider jävligt mycket. Alltså. Jag förtjänar inte vad det är, men jag har tjärn på tanken. Den där jäveln. Då nästa gång, nästa år, vad fan det blir, då blir det fan toppa laget att vinna. Så. Tänk med dig laget. Okej, jag åkte ut egentligen, men de här behöver en spelare till, för Samir drog. Eller vem var han som drog, va? Samir drog, ja. Vi behöver nu Sampe V2 för att vinna över IZN, och vi tänkte att du är vår backup. Ja, jag kommer komma in där bara surprise och bara... Yeah. Surprise motherfuckers! Ja, exakt alltså. Det blir jävligt nice, vi ska spela typ snart, alltså, vad är klockan? Uff, det är typ 5 min. Ja, jag får koppla upp mig snabbt så kör vi. Vi kör, vi får se vad som händer. Fan vad kul. You say you wanna dance. You're worrying how you'll end up in the wrong hands. And you're having fun. Why don't you show your friends. When you're having fun. What if it never ends. I'm lacking sincerity, but you don't care about
Nu är Sampe på det här laget istället. Oh! SMTC, instant flick, havren. Han flyger ner på gräsmattan direkt där. Ja. Yes. Och det vänder sig för att faktiskt bli en vinst här för Ben Mitkus, verkar det som, om inte skytten kan komma ut med något helt otroligt nu. Kaktusen glider in med P90. Och det funkar. Och nu skriker de till istället. Ja, det är ju inte riktigt en oväntad vinst här nu för 20. Och där har vi det. SMTC stänger ut det. 16-1. Total seger, total dominans. De krossade. Lasse sa att vi vann. Pokalen. Vann du eller? Ja. Där kommer det. Håll i det, vi ska ha så fannel. Hoppa. Fannel. Om du är 15 år gammal eller saknar legitimation kan du behöva ringa en förälder för att få tillstånd till nattgibba. Oj. Vart är det typ 7 timmar? Det var ändå jävligt kul, det var kul, eller? Det var riktigt jävla nice. Ja, det var roligare än vad jag förväntade mig. Och att jag hoppade in stand-in i fucking... Var det Bens lag eller var... Ja, det var Bens, va? Ja, eller var det Mo? Nej? Nej, Ben Mitkus lag. Ja, okej. Okay. Det var fett kul ändå. Men vi torskar. Såklart. Nu ska vi gå ut här och Tio... Han står fan här och väntar, vilken jävla gud alltså. Det är torsdag och klockan är 1 på natten. Klockan är 01.00. Jag har skola imorgon. Vad händer, kingen? Hämta bil och åkte runt typ hela stan för att komma hit. Har du väntat? Nej, jag kom precis nu. Jag har åkt runt typ hela stan för allt var typ fucking avstängt. Nej. Jo. Jävla gud alltså. Ja. Bra, vidori. God folk, tack så mycket för att ni kollade på videon. Om ni tycker, glöm inte att lämna en tumme upp. Det här är liksom... En gång om året, eller en gång i halvåret, jag vet inte. Men där är liksom, vinnaren där inne just nu kommer få 250 000 kronor att donera till Musikhjälpen, vilket jag tycker är sjukt bra. Så det är riktigt kul, den här turneringen var ju bara liksom för välgörenhet och det var en rolig grej bara. Sen att vi tog det dödsseriöst också, fast det gjorde vi ändå inte. Jag vet inte, ibland, vissa runder gjorde man det, ibland bara lallar man sönder. Men det var ändå sjukt kul, så tack så mycket för att ni kollade videon. Glöm inte att lämna tumme upp, subscribe och allting, följ mig på Instagram. Sampe1 down below i beskrivningen. Ni får det fett bra, så hörs vi och syns. Nu ska jag åka hem och sova, jag skolar morgon bitti. Hejdå.